Hej och välkommen till den här filmen som ska handla om viktiga ord i svenska. De här orden, ordkunskap 1, kommer från en bok som heter Köra buss, sidan 29. Men orden kan man använda på alla möjliga olika sätt i olika situationer. Så det är viktiga ord att förstå i svenska. Första ordet, ställning. Det är en homonym, den kan betyda många olika saker. Man kan till exempel ha en körställning när man kör bil. Man har en position med kroppen, då är det en körställning. Man kan också ha en byggställning när man bygger hus som man klättrar på för att nå huset. Det är ett substantiv. Inställd, som är som ett adjektiv. Det betyder att något inte blir. Jag kanske ska ha en fest, men jag blir sjuk, så festen blir inte. Den blir inställd. En particip. Påverkar är ett verb, och det betyder att något gör så att din situation förändras. Den påverkar dig. Om jag till exempel kör bil, så påverkar vädret hur jag kör bil. Vädret påverkar min situation. Föräldrar påverkar sina barn på olika sätt. Uppmärksam, ett adjektiv, betyder att man lyssnar eller tittar eller läser mycket bättre, mer fokuserat. Man är noga med att lyssna eller titta. Kanske när man kör bil, kanske när man läser en bok, kanske när man gör något smått med fingrarna, syr eller en läkare som opererar måste vara mycket uppmärksam. Syfte. Det är ett substantiv. Syfte är varför man gör något. Varför förklarar jag ord för er? Mitt syfte är att ni ska bli bättre på svenska. Syftet med att lära sig ett språk är ju att kunna kommunicera. Säkerhet. Det är ett substantiv. Säker är adjektivet. Säkerhet handlar om att man ska vara skyddad, till exempel i en bil. Säkerhetsbälte skyddar dig mot att flyga ut ur bilen. Man har olika skydd mot elektricitet till exempel. Det handlar om säkerhet. Mycket säkerhet i trafiken när man kör bil eller buss. Avspänd, det betyder att man är inte spänd, man är avslappnad. Musklerna är lösa. Nu är det spänt, nu avspänt. Moment är ett substantiv och det betyder att det är en del av något mer. Till exempel om du studerar en kurs så är det ett moment om grunden. Nästa moment blir svårare. Så det är olika delar. Ett reglage, ett substantiv. Det är till exempel en spak eller en knapp eller något man vrider på så att det händer något. Med tekniken, reglage. Passiva, det är adjektiv. Och man kan vara aktiv, man pratar, man går, man rör på sig. Om man är passiv så gör man ingenting. Betydelse, ett substantiv. Och det betyder substantivet av betyder.
betyder är verb, betydelse är substantivet. Så, det var 11 ord tror jag som jag har förklarat. På min YouTube finns det också undertexter där man kan läsa allting jag säger. Vi ses. Hej då!